Där. Dags för Väckefjärden som ni har precis där borta. I den här serien ska jag golfa mig från Helsingborg till Haparanda. Jag kommer att åka E4, en väg som löper som en 1587 km lång pulsåder genom Sverige. Och den ligger mig nära den här vägen, för i snart 20 år har jag bilat norrut till Norrbotten och söderut till Skåne för att träffa släkten. Och jag har många gånger undrat vilka golfbanor som döljer sig bakom skyltarna. Nu ska jag ta reda på det. Finast möjliga spelsällskap också. Hej Peter. God morgon, välkommen. Tack så hemskt mycket. Ja. Alltså man blir inte lite golfsugen av det här. Nej, men den är... ligger ju fantastiskt. Ja, lite sol på det här, men jag tror ändå ja, att vi får nog roligt idag. Ja, tror jag. Okej, vi kör lite match va? Lite match? Ja, mycket match. Ja, mycket match. Vi kan börja spela om någonting på nian då. Ja, i alla fall jag gillar att man kör till fika på nian. Ja, det låter dit i alla fall. Och så kör vi match. Du kan få, ska du få fem slag då? Ja, fem. Det är ändå fem tar jag. Ja. Fem. Ingen ja. Uppvärmning heller. Nej, det är helt onödigt. Det har man inte tid med. Åh, 21 år, det var ju mäktigt. Micke åker i förväg och lägger ner den. Okej, det är så det funkar. Ja, bra slag. Aj, va? Nej, det var tur. Det var tur. Ja, det är ingen dålig vid här. Vilket andra slag det här är. Jag måste ju... Ja, jag tror han är till vänster om bunkern. Okej, bra. Två! Ja, upp. Speciell. Ja, det här var speciellt. Aldrig sett hur det ser ut. Var har du fått den ifrån? Ja, men jag tyckte han stoppade ner den här. Ja. Peters driver-situation. Det är en gammal gympasal här förresten, vilket är superkul. Ser man på sträcken här i golvet. Och här har vi Pron som är Christian. Tjena. Foppas gamla driver. Ja. Det kan man säga här på greppet. Modo-greppet. Men var det verkligen den här? Det kan inte vara den här. Tog jag verkligen min klubba eller? Det ser ut som en damdriver. Precis. Damskaft. Damskaft, ja, sett något lite kul. Fyra ja. Grader stängt eller jag någonting. Jag tror det. Så, ja. Vi gör någon speciell grej på den så att det löser han ändå med sin ja. Känsla tror jag. Det tror jag med. Vad är det här du ska ha istället då? Det var skämt va? Jag tänkte, men Christian vet man aldrig. Christian hade något på gång. Peter är en sån härlig kille. Han kommer inte bry sig, han kommer bara slå med den. Du hade ju gjort det. Ja, han såg ju... Oh nej, den är bra. Stopp. Oh. Stopp. Ja, det är grymma. Tack. Bra slag, stopp. Nej, bra slag. Ja, super. Så där ska man ju vilja slå dem, men det går ju inte. Det är hårda. Kör. Det här grinområdet med berget bakom är helt magiskt. Ser ni? Ja, men det är ju bara jobbigt att alla griner är ju så här fina liksom. Jo, men det är mycket med fjärden och så, men det här ja. Är otroligt vackert. Man ser grin, lite träd och så bara berget där. Ja, men du som är från Nej, jag är lite från söder. Precis, du är ganska platt. Så vi kanske är bortskämda här när man ja. Tänker efter. Vi tar ja. Hockeyträningar sen ja. På eftermiddagen, så vi måste ju hinnas innan. Ja, just det. Så man kunde inte spela klockan 10, då kommer vi tillbaka typ 3. Då gick han man inte på träningen 4. Nej, just det. Så man fick ju verkligen ut då. Komma ut där mellan 8 och halv 9. Här då, Peter, ja, men här har du ju en liten...
älv tänkte jag säga, en liten fåre där i mitten. Ja, det är, ibland känns det som en älv. Alltså. Den fångar bollar. Den gör ju verkligen det. Den är bara 2 meter bred, men den fångar bollar. Och så på vänstersidan kanske 160 till och på bortre sidan har det 220. Nej, men det var rätt mycket folk här alltså, det måste jag säga. Jag kommer ihåg när jag skulle sluta på uppe i klubbhuset. Och det var verkligen tajt så här då. Och folk jag skulle sluta och de, jag kommer ihåg driven också. För de hade ju lackat driven med något coolt. Och då sa de visste inte om den skulle hålla driven. Men var du säker på det här? Och jag kan ställa, du får flytta dig, det är inte Tiger Woods. Man var ju rätt nervös. Nu är du på 7:an, hur var den på invigningen? Nej, jag fattar som, jag tror ju aldrig någon som sa det till mig, men jag fattar väl som att det var någon vattenledning som gick sönder. Det var inte ens våran, jag tror det var kommunen som så här. Så hela grin var ju borta. Nej, det är sant. Så den ska ju vara lite längre bak till vänster. Ja. Men då fick de ju klippa upp lite och göra. Så det egentligen är inte meningen att pinnen ska stå där han står nu. Okay. Men det är på grund av den vattenläckan. Och så grinen flöt bort invigningen? Ja, stort sett var det så att greenkeepern kom på morgonen, så var det bara lera överallt och sörja. Och när fick du reda på det då? Nej, men när jag kom hit när du spelade. Vad är det för pinne? Om du vet ju, driven också. Det får vara som det var. Jag hade ingen det ser lite halvdåligt ut. Ja, det ser dåligt ut. Ja. Hon är den. Nu. På 8:an. Och kommer aldrig släppa den, va? Sitt. Ja, där är det bättre. Ja, nu fikar då. Ja. Precis. Vad vill du ha? Vi får se vad som finns i kiosken. Det är faktiskt inte du som bestämmer. Det är inte jag som bestämmer. Jo då, du får hela kiosken om du vill. Vi ska spela ditt favorithål först. Ja, men 9:an brukar jag. Det ska vi göra. Så har jag bara 120 kvar. Ja. Och så har jag ett slag här. Så gillar du inspelet. Ja. Ja. Man ska kunna ligga på green på 2 på det här. Ja då, 52. Har han boxningsmatch? Nej, inte riktigt va? Jag får ta kort med det. Självklart, det går superbra. Har du spelat bra? Mm. Har du det? Ja, du kan ju få hoppa med våran boll då. Stärk upp vårat gäng. Vad var du ska fråga då? Kolla vad jag har på min keps. Vad står det? LFC. Vad är det för något? Är det något fotbollslag där som har lite tur emellanåt? Är det det eller? Just det, Peter, du tillhör ju den goda sidan som Tottenham supporter. Yes, vet jag ju. Ja, det där Liverpool, vet du. Det är ju dubbla greenfield på den här banan om man har Liverpool-keps på sig. Är det din idé med hamburgare i kiosken eller? Det var ju genialiskt. Nej, jag skulle vilja ha smoothies i baren. Jaha, du deffar nu lite. Jag deffar nu lite. Okay. Komma ihåg, det är ju sista avgörande. Ja, det är inte första. Och så slår jag en dit och plötsligt. Han var. Nu kommer skallen. Snyggt. Den där vinnarskallen som kommer fram. Ja. Han kommer inte släppa det här. Som grabb också, jag hade liksom bara en bilden av att du började. Alltså så här, som många gör med hockey, man har lite ledig tid på sommaren och så. När började grannarna höra på? Ja. De tjatade bra många år innan tror jag också att vi skulle börja, men... Nej, sen man var ju biten ändå från början alltså. Ja. När vi spelade Modo där och då var det jämnt alltså, bara järnet ut dit och så spela och sen tillbaka. Vem är bäst i det gamla gänget då? Sundström är ju rätt bra. Ja. Han var inte direkt i våran grupp, men han är ändå... Nej, just det, lite nu kanske Viktor Hedberg, han slår ju så långt. Så okay. Han är, om man säger hockeykillar, de är duktiga. Hela sättet, va? Ja, självklart. Ja, det är snygga. Ja. De där brukar man ju nästan... Måste man få fråga nästan om du får röra? Jaha, ja, oj, förlåt. Okej då. Ja, ah, bra. Sitt. Stopp. Ja, du där. Mäter med golfsuget i E4:an måste ju vara störst här. Här är ju E4:an. Ja, den är ju där. Den golfbanan som är närmast, bara sväng in och spela ju.
Det är mäktigt tightless 21 den där, ja, men det var... dig. Från början var det helt omöjligt att få dem, då var det bara Michael Jordan och stycken, men ja, sen så släppte de lite på det i alla fall. Nu då? Upp. Det är bra Foppa, så ska det se ut. Ja! Nu sitter birdien här. Till och med för lös. Ja, den är klar. F2, började putta båda var det alldeles för kort. Mycket säger åt mig då. Åh, dålig träff. Kör. Ja, den klarar sig. Kör. I vinden tror jag den klarar sig. Så du får rålet? Ja. All square då. Du, två VM, två Stanley Cup, två OS och vunnit två hål mot Johan Sköld. Vilket är störst? Vilket är störst? Ja, det. Ja, men vinner jag tre mot dig då, då är det just nu ligger du lite efter, men vinner jag tre då kommer jag gå upp. Då kanske det blir någonting. 120. 133 för att det får green kanten alltså. Det känns så mycket plats när vi står här. Ja, men det från 10 är det. Än fast du kommer dit igen så känns det lite. Ja, det kommer aldrig. 15 är på Väckefjärden, kort par 4, riktigt signaturhål här längs fjärden. Hur spelar du hålet? Alldeles hur man lägger till alltså. Ja. Det är... Jag vill ju gå för green absolut. Men idag blir det bara lägga. Ibland är någon liten. Ja, nej. En bra slag. Åh, vilket skitslag. Ja, men den ligger ju bra. Det är safe. Du får stanna. Stanna. Nej. Ja, men spara den till nästa år. Ja. Exakt. Jag kan inte slösa bort dem där nu. En upp. Skitkul hål, alltså. Ja, de här 12-13 sista. Ja, den, jag menar, spelar man bra så ligger man mitt på fairway och så får chansen att göra birdie. Ja. Ja, men jag vill gå för det. Jag har lite revansch på det här hålet att ta. Mm. Jag vill väldigt gärna, tycker ändå att man kan försöka få upp den nära grejen. Absolut. Ja. Nej, men jag håller med. Sen har man ju mycket... Du har ingen jättetrubbel på sidorna heller. Det kan inte vara sämst när det gäller nu inte. Ja, det spelar ingen roll om jag markerar den. Ja, nu blir den här fördelningen då plötsligt. Ja. Efter den driven. Vi ser om jag kan plocka fram lite skalle nu också då. Oh! Bra. Du tar ner ett upp. Ja, det var slag på nästa. Jag kände att det var viktigt. Ja, alltså det är inte många som når över på två här. Nej, så de spelar alltså med par femma. Hur långt är det? 390 eller något? Par fyra. Så där ska man ju slå dem. Ja, det var starkt. Fan vad dåligt. Den är så lös så den blir bra ändå va? Ja. Alltid driver spel. Om jag förlorar. Då är det Christians fel, det vet ju alla. Alla på hela banan vet att det är Christians fel. Oj, nu är du med igen. Stanna där, stanna där. Stanna där. Den stannar. Tror det va? Ja, det är bra. Yay. Yay. Bra. Jaha. Tack för gratulerar. Några bra slag. Ja, bra. Stort tack. Ja, kul att träffas. Jättekul att du visade Väckefjärden, din bana. Varje dag i veckan kan jag säga. Du bara ringa så om jag får spela golf så kommer jag. Jag är klar på Väckefjärden. Det är torigaste man kan spela i norra Sverige. Men nu har de börjat jobba på spelbarheten så man hittar alla bollar och har väldigt kul här. Det är viktigt. Avslutningen måste vara en av de bästa och roligaste i Sverige.
Och sen var det jäkligt stort för mig som sportfan att få spela med Foppa. Nu åker vi vidare.